Darmanna tillbaka från skada och du spelade igår mot Luleå. Hur tyckte du det gick för dig? Jag tycker det gick bra för mig. Det är svårt att komma in alltså, direkt efter en skada så här, med huvudet. Och man märker att man är lite så här, man märker att man är lite seg fortfarande. Så men det var kul att vara tillbaka. Och hur exakt märker man att det är lite segt? Man är lite alltså, seg i huvudet. Lite, blicken hänger inte riktigt med i band. Och det är ganska ovant att vara, alltså, vara med i en match här. Hur skulle du bedöma din egen insats? Jag tycker det är bra med puck. Jag måste komma ut lite bättre med klubba och kroppen där med, alltså emot sargerna. Och det har ju varit några tuffa matcher nu där man inte har fått resultaten med sig här på sistone. Vad blir viktigt att tänka på imorgon när man möter Örebro? Ta med det vi gjorde bra den här matchen. Jag tycker vi gör mycket bra grejer. Vi till exempel, de får in en 2-1 där. Vi får in 2-2. Sen gör de 3-2 när det är, jag vet inte, 20 sekunder kvar. Men vi kommer upp som ett lag där och får in 3-3 målet. Så innebär det inte kunna vinna den här matchen.